Face Lotion Moist heter den här fuktkrämen från Marie Åkerberg som är en dagkräm, men du kan såklart använda den på kvällen om du vill det. Den är som alla andra Maria-produkter unisex, vilket gör att både män och kvinnor kan ha den. Innehåller bergamott, patchouli och neroli och har en fräsch doft utav citrus. Många har den här på sommaren och sen på vintern så kanske man byter ut den mot en fetare kräm om man är lite torrare då. Men givetvis så kan du ha den året runt också. Den här hette innan bara Face Lotion och har sen bytt namn till Face Lotion Moist. Men innehållet är densamma. Och det är för att det ska stämma bättre överens med hela serien Moist. För det finns ju också andra produkter som olja, serum, balm som är just Moist-serien.